I Frankrike meddelade idag journalisten och opinionsbildaren Eric Zemmour att han kandiderar till presidentvalet i maj. Och jag har med mig Richard Sörman för att kommentera, och du kan antagligen uttala hans namn lite bättre än vad jag kan. Men vem är Eric Zemmour? Eric Zemmour är en självständig tidigare journalist, opinionsbildare, författare som då står till höger. Han är också nationalist. Mm. Och han utmanar nu det, så att säga, det traditionella nationalistpartiet som ju då heter Nationell Samling. Han går fram som självständig kandidat. Han har redan under en period haft möten, antytt att han skulle ställa upp till presidentvalet. Idag blev det officiellt, och han har skrivit en lång text då på sociala medier. Men som du sa tidigare, så finns det redan ett nationalistiskt högerparti i Frankrike? Ja, Nationell Samling, Rassemblement National. Partiledaren heter Marine Le Pen. Och det är klart att det är inte roligt för henne nu att det dyker upp en självständig kandidat. Nej. Och de är ungefär jämstarka i opinionsmätningar. I Frankrike är det så att man har ett presidentval i två omgångar. Mm. Första omgången får många ställa upp. I andra omgången blir det bara de två som fick flest röster som får vara med. Mm. Och Macron, den president som sitter nu, kommer ju antagligen gå till andra omgången. Och sen så trodde alla att det skulle bli Marine Le Pen som då leder det här Rassemblement National, Nationell Samling. Mm. Men nu har hon fått konkurrens här av Eric Zemmour. Men då finns det alltså en chans att Frankrike kommer styras av en nationalistisk president? Ja, det finns ju en chans, möjlighet finns efter valet i maj. Macron är stark, för det finns många då i Frankrike som inte vill ha en nationalistisk president. Mm. Men Eric Zemmours strategi är lite grann att försöka bygga allianser med den traditionella högern. Mm. Det är alltså som motsvarar Moderaterna, KD ungefär. Mm. Och jag kan väl säga någonting om vad han vill göra om han vinner. Ja, det kan vara bra att veta. Precis, vad är det för hans program? Jo, men om man tittar nu på Facebook idag så skriver han då en lång text. Och han börjar med liksom bakgrunden. Människor känner sig inte hemma längre i Frankrike. Han talar till människor direkt. Jämför med er barndom. Hur var det när ni tittade på de tv-programmen, lyssnade på den musiken, ni bodde i ett Frankrike som var Frankrike, och jämför med hur det är idag. Och sen menar han då att han ska försöka återupprätta den här självmedvetenheten, stoltheten. Sen nämner han skolan, industrin och så vidare. Och sen så kommer han in på eliterna, som man säger. Det är lite så här populistiskt. Man skapar ett problem med eliter. Då menar ju journalister, politiker, författare, intellektuella som har talat illa om er, som inte känner igen er. De har kallat er för rasister och bakåtsträvare. Men det är ni som har rätt. Ni har rätt. Frankrike har förändrats till det sämre. Mm. Och sen så slutar det med lite så här stora, stolta franska pamfletter om att vi fransmän är ett stort och stolt folk. Mm. Vi ska visa oss värdiga våra föregångare. Vi kommer inte låta oss förnedras eller bytas ut. Vår kultur ska leva vidare till kommande generationer. Mm. Det är väldigt stort. Ja, det låter ju typiskt nationalistiskt. Men det här valet är då i maj? Ja, det äger rum i maj. Okej. Okay. Så att nu ställer han upp och vi får följa helt enkelt vad som händer. Vi får väl helt enkelt följa valkampanjen och se vem som vinner i maj om han kommer in i som president. Jag bevakar och återkommer. Ja, vad bra. Tack så mycket för att du var med, Richard Sörman. Tack för det. Och tack för att ni har tittat på Riks.